på det subjektiva rekvisitet oaktsamhet. Vi har ju pratat mycket om begreppet uppsåt tidigare. Och även oaktsamhet har jag då berört i grundkursen i straffrätt, men vi går lite mer på djupet här, även om det inte ska bli så superduper mycket. Ja, innan har vi ju sagt liksom att oaktsamhet det är ett slarvigt eller helt enkelt ett oaktsamt beteende. Vi har inte visat aktsamhet, vi har inte varit försiktiga nog. Vad är det som krävs för det här? Ja, man kan säga att man kan pröva det i lite olika steg. I det första steget så kan man ställa sig frågan, har gärningspersonen eller den eventuella gärningspersonen agerat så som en vanlig förnuftig människa skulle ha gjort? Alltså random människa, ingen expert på något sätt på någonting eller sådär, utan en helt vanlig människa. Har jag agerat så som en sådan ska göra i situationen i fråga? Då har jag kanske inte varit oaktsam. Jag har ju gjort det som förväntas av mig som människa. Finns det särskilda föreskrifter för det jag har gjort? Då måste jag ha följt dem också. Kör jag bil så måste jag ha bra däck. Jag måste ha vinterdäck på vintern till exempel. Annars har jag också varit oaktsam. Men har jag bra däck då, och jag kör som en vanlig förnuftig människa hade tänkt sig att man ska göra, då har jag inte varit oaktsam om jag orsakar en olycka. Jag kör inte för fort heller för den sakens skull. Om jag hanterar motorsåg eller andra farliga redskap och så här, så finns det också säkerhetsföreskrifter för hur man ska göra. Och då är jag oaktsam om jag inte följer dem. Men om jag följer dem, då är jag inte oaktsam. Och det här är viktigt att avgöra för att om någonting inträffar till följd av att jag inte är oaktsam, då är det en olyckshändelse. Och det har jag sagt innan att det är ju bara om vi hade praktiserat strikt ansvar som olyckshändelse hade varit straffbart och det gör vi ju inte i Sverige. Så därför så är det jätteviktigt att kunna styrka antingen då ett oaktsamt beteende eller ett uppsåtligt beteende om man ska få till en fällande dom för ett brott. Annars så blir det, annars är det inget brott liksom. Så har jag agerat som en förnuftig människa, brukar, borde handla, då är det inte oaktsamt. Under förutsättning att jag inte har då brutit mot några gällande säkerhetsföreskrifter. I det andra steget så går vi in och tittar lite mer på gärningspersonen. Nu är jag inne på gärningspersonen igen här, det är ingen gärningsperson ännu. En misstänkt persons egna individuella förutsättningar. Kunde jag ha agerat på annat sätt? Och här kan man komma fram både till ja och nej. Och det som kan tala för att man kunde ha agerat på ett annat sätt. Det kan vara i personliga egenskaper som jag till exempel har ganska dåligt mörkerseende faktiskt. Om jag är ute och cyklar mitt i natten och så har jag ingen, jag har kanske laglig belysning men den är inte så bra så jag ser väldigt dåligt. Och så orsakar jag en olycka. Då kanske jag har varit oaktsam. Men du som har väldigt bra mörkerseende, du har inte varit oaktsam, trots att samma effekt uppstår, samma handling, samma effekt uppstår. Man tittar alltså på mer individuella faktorer här i det andra steget. Det kan också vara så här att nej, jag kunde inte ha agerat annorlunda för att det fanns inga alternativ att tillgå. Det var detta som var det enda sättet och då kanske jag inte har varit oaktsam. Det här ligger farligt nära, känner jag själv nu, nödrätten. Så jag kanske inte ska snöa in mig för mycket på det utan vi konstaterar här att man prövar dels då det rent, man skulle säga så här, rent normala tillståndet för en vanlig människa. Genomsnittsmänniskan. Har vi agerat så som en sådan borde göra? Och har vi följt säkerhetsföreskrifter? Och sen tittar vi på individuella faktorer. Okej, vi konstaterar i första steget att jag har agerat som en vanlig människa borde göra. Jag har följt säkerhetsföreskrifterna. Men just jag är inte en vanlig människa. För jag har vissa specifika vanliga. Jag har vissa särskilda förutsättningar. Dåligt mörkerseende.
Jag lider av sån här, vad heter det, narkolepsi, heter det så, när man somnar utan förvarning. Ja, men hade jag inte gjort det, då hade jag kunnat köra bil. Nu kan jag inte köra bil. Det är oaktsamt av mig att köra bil för att jag kan ju somna när som helst. Jag har alltså agerat egentligen som en vanlig, förnuftig, random människa skulle ha gjort. Men eftersom jag har specifika förutsättningar som gör att det inte är lämpligt för mig att köra bil, då har jag ändå varit oaktsam. Yes, det var oaktsamhetsbegreppet.